Nej, det var ju ganska tidigt som Ångaren stängdes här för besök. Och mamma tyckte det var jättejobbigt och insåg nog inte hur allvarligt det kunde vara. Nu kan vi ju vara tacksamma för att det stängdes så tidigt. Men första gången som vi pratade via iPaden, så att vi pratade i FaceTime, så blev mamma jätteglad. För hon sa, åh, jag kan se dig! Och nu det här senaste, att vi får träffas ute i varje fall. Ja, det är jättetrevligt alltså. Jag menar, det är min dotter alltså. Att få se varandra i verkligheten, det är det viktigaste egentligen. Det enda vi saknar nu, det är närkontakten, att kunna krama om varandra. Men det får vi vänta på ett tag. Eller hur, mamma?